45-årige Erik Vanatalo döms till livstidsfängelse för att ha dödat sin fru Somaye. Det var efter månader av nekande som den tidigare elitspelaren i ishockey Erik Vanatalo bestämde sig för att till slut erkänna att han dödat Somaye och dumpat hennes kropp i vattnet vid Kvarnholmen i Nacka. Han har också erkänt att han dödade Somaye inför deras gemensamma barn. Däremot säger 45-åringen att gärningen var oplanerad och att han agerade i vredesmod efter ett bråk. Själv ansåg Erik Vanatalo och hans advokat Charlie Tvärenvig att straffvärdet på brottet var 12 års fängelse.